sekunderna. Han har använt 10 av dem just nu. Han mixar såsen i kastrull och han bör ju då... Eller såsar han vid juryn. Då är han ju klar nu. Nej, han såsar på talgen. Vilket innebär att han bör då... Han hade nog såsat de andra tider. Det var de sista som såsat. Där går Jimmys första rätt ut. Han klarade gott väl innan den tiden som han skulle ha. En applåd till Jimmy Eriksson.